på er mina godingar. Men mobil här. Nej, så. Det är söndag 21 april. Klockan är 11:47 just nu när jag spelar in det här. Det var några som ville att jag skulle göra en till storytime, men prata om gamla SSO. Ja, jag kan säga så här, det kommer vara, alltså det finns så mycket att prata om, så jag vet inte om jag ska dela upp det här i två delar. Vi får se helt enkelt hur länge jag kommer att hålla på och hur mycket jag kommer prata om. Jag vill inte prata om allt för mycket, men jag ska försöka komma ihåg det jag kommer ihåg från min tid som... Det som är grejen är att jag hade inte Hailey då, utan jag hade ett annat konto som heter René Mistbaker. Hon finns på Airstar också, men går under klubbnamnet Autumn Star, alltså höststjärnor. För det var så min klubb hette 2010. Så det, ja, jag kommer att prata om både 2010, 2011 och sen framåt då. Så att vi tänker att jag ska sätta igång och svara på lite frågor. Och sen får vi se om det här kommer att bli en röd tråd eller om det inte kommer att bli röd tråd. Jag varnar er bara nu att det kan hända att det inte blir en röd tråd. Att jag liksom pratar om en grej och sen helt plötsligt så pratar om någonting helt annat. Sån är jag. Så att ni bara är liksom förberedda på det. Och jag tänker mig att vi börjar här i Målan som vanligt. Jag kommer ju även göra ett levelingshäng då idag. Så vi kommer levla samtidigt jag pratar. Men det här stycket som jag kommer prata om nu kommer jag visa lite hur Målan ser ut idag. Jag kommer lägga upp en bild hur Målan såg ut. Jag kommer lägga upp en bild här för det som ni ser alltså bakom mig just nu är Målan idag 2024. Och jag kommer lägga upp en bild här hur Målan såg ut 2010. Då kommer ni bara kunna se det här, det som ni ser nu bakom mig. Det kommer ni bara kunna se i den bilden. Och som sagt, jag råkade tydligen hitta den där i min dator. Jag vet inte hur den har hamnat där. Om det var så att jag startade min gamla telefon när jag hade den här datorn. Och den råkade skickas in i datorn, jag vet inte. Men jag hittade den från 2010. Då kostar jag aldrig, jag har inte ens haft den här datorn 2010. Jag vet inte riktigt hur den har hamnat där, men jag hittade i alla fall en bild, eller rättare sagt två bilder. Men Målan fanns när jag började 2010, så ser ju Målan ut idag. Det är liksom, det är staket överallt och det är Jorviks ridläge fanns inte alls. Det var inte så här klart i färgerna utan det var extremt smetigt. Alltså extremt smetigt. Det såg mer ut som att det var någon som hade liksom målat en teckning och satt in i spelet. Det var liksom inte det här strukturen som det ser ut som att det är någon som har tagit ett foto och satt in i spelet nu. Som har ju blivit mer utvecklade med färgerna och skarpa bilderna och sådär. Och som sagt, det här är mina perspektiv, hur jag minns det. Sen kan det vara folk som minns det på något helt annat sätt. Men det här är det jag minns under min gång på Star Stridel. Mitt första år i alla fall, innan jag tog en del pauser på René. Innan jag väl kom tillbaka liksom. Det var väldigt smetigt på den tiden. Det såg mer ut som att någon hade målat med akrylfärg på typ träden. Eller målat med vattenfärg. Det var väldigt mycket, det var alltså när det var mörkt i spelet då, 2010, då var det mörkt. Alltså, det var väldigt nattigt. Det var som att det var lika mörkt i spelet som det var utomhus liksom. Nu är det inte alls lika mörkt när man spelar nu, 2024, utan nu är det är fortfarande mörkt, men man ser vad det är man ska någonstans. Var man till exempel i Dundul, eller typ Missfall, den tiden. Det var knappt att man såg. Man var typ aldrig där för man kunde inte se någonting på kvällen. Och den här lilla ladan fanns då. När jag började. Men när jag började så fanns, vad jag minns, så fanns bara Målan. Det var ingenting annat som fanns då. Inte ens Fort Pinta. Fort Pinta kom lite senare. Minns dock inte riktigt när Fort Pinta kom. Det kan jag lätt kolla upp och så kan jag skriva det här någonstans i bilden. Men som sagt, Målan såg inte ut så här. Det var
inhägnad. Det var, alltså det, den här fanns, men den här lilla vagnen här är väldigt uppdaterad jämfört med vad den var innan. Den var väldigt smetig och såg väldigt mer annorlunda ut. Jag tror till och med att den var grå och inte brun som den är nu. Men det var liksom inte staket och liksom hål här, utan det var en betongmur. En vit betongmur hela vägen, och så stod det liksom... nu är det liksom ingenting här. Men det stod liksom små typ sockerbitar och hinder här runt om hela vägen runt. Så det såg liksom väldigt så här, såg ut som att någon hade haft en liten hopplektion ungefär. Så det fanns inte liksom hinderstöd, utan fanns små sockerbitar med liksom en liten bom som var liksom utspritt här. Det är det ju inte idag. Målanstallet är också uppdaterad, vet jag. Och sen nu är det ju liksom när man ska in i sitt hemstall, så kommer ju liksom upp en liten, ja, men en liten stjärna här liksom, för att nu har inte jag målanstallet som mitt hemstall, men det var fortfarande glittrigt, men det var liksom en stjärna på dörren när man skulle in till sitt hemstall. Och nu är ju hemstallet uppdaterad jämfört med vad det var innan. Det är väldigt mer uppdaterat, för när man kom in genom dörren så var ju liksom garderoben rakt fram. Det är den ju inte riktigt nu, utan när man kommer in i sitt hemstall så är liksom, man får liksom gå till vänster för att kunna, för att kunna, ja, man går till sin garderob liksom. Det var det inte då. Och karaktärerna är ju uppdaterade, väldigt uppdaterade, för att min karaktär hade giraffhals. Alltså riktigt giraffhals. Vissa utav karaktärerna som är NPC:er har ju inte blivit uppdaterade, så vissa har ju fortfarande den här giraffhalsen kvar. Och ja, det minns jag väldigt väl, att det var giraffhals överlag liksom. Och liksom karaktären tittade in i kameran. Nu sitter ju min karaktär liksom så här och typ kisar liksom. De sitter liksom inte och tittar in i kameran. När man liksom tog ett foto, då tittade verkligen karaktären in i sin, alltså in i kameran liksom, i linsen. Det gör de inte idag. Så det minns jag väldigt väl. Men som sagt, det var väldigt smetigt. Det var inte sådana här klara bilder, utan det var väldigt, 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 väldigt smetigt. Nu är ju målande här väldigt uppdaterad. Justin är också uppdaterad. Men det såg ju inte ut så här. Det var väldigt liksom mera annorlunda färger och... Alltså det här är väldigt uppdaterat jämfört med vad det var då. Och så vidare. Det var inte ens, vad jag kommer ihåg, så var det inte ens något grönt gräs här, utan det var liksom som en liten fyrkantig ruta, och så var det typ stenplattor överallt. Så ja, de har kommit väldigt mycket, ja, men alltså uppdateringen överlag. De har uppdaterat liksom grafiken så otroligt bra jämfört med vad jag gjorde under de åren jag liksom spelade. Jag tog som sagt väldigt mycket pauser, så att ni får ha lite åtanke om det. Och bilen och transporten är extremt uppdaterad. Nu ser det verkligen ut som att det är en bil och en transport. Det förut såg det ut som att det var en fyrkantig låda på hjul ungefär. Men det är ju inte nu. Och på den tiden så, nu kan man liksom gå in i transporten och så kan man åka precis vad som helst. Förr så var man tvungen att åka till ett ställe, och sen var man tvungen att springa till nästa transport och ta liksom nästa ställe för att kunna komma till det ställe som man skulle till. Så skulle man liksom typ till, ja men, jag tror att det var typ New Hillcrest eller någonting. Så man var tvungen att åka först till, från målen till cirkusen. Sen var man tvungen att ta från cirkusen, springa hela vägen till Wolf Hall Inns transport. Jag kommer inte ihåg vilket år det här var. Och sen var man tvungen att liksom ta den transporten till Nyhilkastallet till exempel. Så det var mycket sånt förr. Alltså som sagt, de har uppdaterat nästan hela Jorvik överlag. Till exempel Vinterbyn. Den såg jättemycket annorlunda ut på våran tid, alltså på min tid. Nu är den ju uppdaterad och ser mer annorlunda ut än vad den gjorde då. För att alltså när man skulle ner och åka ner för den här till exempel kanan, alltså den här halkkanan, så var ju det liksom, nu är det liksom typ ett stort träd man kommer ner för den där lilla halkbacken. Men då var det ju liksom ett stort jävla hus i vägen, så att man sprang ju rakt vägen in i huset liksom. Och sen är ju liksom
Nu i Vinterbyn så är ju julgranen lite mer liksom åt sidoställt liksom på sin lilla sida liksom. Men julgranen då stod mitt i vägen, så man sprang rakt in i den. Det är liksom, det är mycket sånt som de liksom har fixat och donat med. Men som sagt så var 2010 var ju hästarna, alltså de såg inte ut så här, utan de var fyrkantiga. Alltså det var som en fyrkantig låda på taxben. Alltså typ en tunna på taxben, som jag brukar kalla det för. Det var väldigt mycket så. Nu ser de ju liksom ut som hästar. Men starthästen, den såg för täsk ut. Rent ut sagt. Alltså det var verkligen så här, när jag väl började, jag bara, ska en häst se ut så här? Alltså det var verkligen en låda på pinnar. Alltså verkligen en fyrkantig låda, och så var det liksom ben. Så såg den ut förr. Och lite mer smetig färger och sådär. Men nu är de ju väldigt mycket mer klarare än vad de var då. Så det är jättemycket som har uppdaterat. Nu är det liksom inte att jag ska prata om 2024, utan här ska jag prata om gamla SSO. Alltså den tiden när jag spelade SSO. För det är alltså, det är som en grej, är att jag kommer ihåg vissa saker och vissa saker kommer jag inte ihåg överhuvudtaget. Vissa saker är liksom helt blank till exempel. Men vad jag kommer ihåg så tror jag att det här stället fanns, men man kunde inte ta sig dit än, eftersom att det var bara Målanstallet som fanns. Och här, som ni ser här, är det en stor jätteöppning. Det var det inte då, utan då var det liksom den här muren hela vägen runt, hela stallet. Och så var det liksom mur, typ hit, sen var det liksom en grind. Och så var det mur. Så det var ju liksom inte öppet som det är nu, utan det var liksom inmurat hela vägen. Så hade man inte kommit till ett visst uppdrag, då kunde man inte ta sig ut från Målans stallet, utan man var tvungen att göra alla uppdrag innan liksom dörren öppnades. Så var det liksom på den tiden, att man liksom kunde, ja, man var tvungen att göra massa uppdrag. Och jag vet i alla fall när jag startade René, eller rättare sagt, jag gjorde inte ordning min karaktär, utan jag fick karaktären från Star Stable. Ja. Nu behöver inte ni liksom kasta skit på mig eller kasta skit på Star Stable, utan det var liksom det här med att jag kan ta bara kortfattat att min mamma och min far, eller min mor och far, hade ett företag, finns inte kvar idag, det gick i konkurs helt enkelt. Men det företaget samarbetade med ett annat företag som samarbetade då med Star Stable. Jag tror till och med att de har bytt ägare till Star Stable idag, så det är inte ens samma ägare som var när jag fixade in, liksom när jag började spela Star Stable. När jag fick höra på det här så kontaktade Star Stable oss och frågade om jag ville vara liksom försökskanin, betatest, första betatest, alltså första betatest. Eftersom att de inte hade släppt Star Stable. Star Stable släpptes ju 2011. Men de höll på och liksom fick sig ordning spelet. De hade liksom bara släppt typ Måland. De hade inte ens kommit in. Jag tror inte ens att de kom in med vinterryttarna, sommarryttarna. De där Starshine Legacy-spelen. För att Star Stable har faktiskt funnits sedan 2005. Det står till och med på deras hemsida. Om man scrollar hela vägen. Man kommer in på deras hemsida. Och så scrollar man ner hela vägen längst ner. Där det står liksom server, alltså serverstatus till exempel. Går man lite längre ner så står det 2005 till 2024 eller vad det nu står. Så de har funnits jäkligt länge. Men då så frågade de mig om jag ville liksom vara en liten försökskanin och se om servern klarade av det, eller om deras server skulle krascha och de behöver liksom bygga upp ännu mer och så vidare. De ville liksom ha någon som, ja, men kunde samarbeta och se om det samarbetspartner, om det var liksom någonting för dem, eller om de liksom bara, nej men det här funkar inte, utan vi kommer inte lägga ner pengar på att ha samarbetspartner och så vidare liksom. Så då frågar de mig och jag bara, ja men absolut liksom, jag kan vara försökskanin och liksom kolla vad det här för spel liksom.
Och då fanns ju inte appen som finns idag, utan då var man tvungen att spela Star Stable på deras hemsida och logga in där och spela på liksom webbläsaren. För då fanns inte, då hade de inte utvecklat liksom en app. Jag vet inte när appen kom, det kan jag också kolla upp liksom när den väl kom in i spelet, när liksom man kunde spela, för nu spelar man ju liksom på en app. Det fanns inte då, utan då fick man spela på deras hemsida. Jag kom in, fick då René Mistbaker som mitt konto då och började spela och fick liksom uppleva liksom första tiden med Star Stable. Och då ville de liksom bara kolla liksom att allting såg okej ut, att de kanske, ja men vi måste jobba lite mer på en viss grej för att spelet inte ska krascha och så vidare. Jag vet inte vilken server det var på då, om det var en server som bara liksom var tillgänglig då eller sådär, men när väl Star Stable började och släppte in så att folk kunde börja spela Star Stable, alltså när de verkligen släpptes 2011, då fanns René på Airstar, så att hon har alltid funnits på Airstar. Hon har liksom inte sprungit iväg någon annanstans och liksom, utan hon har funnits liksom på Airstar så länge jag kan minnas liksom. Och det var faktiskt rätt roligt att liksom bara kunna liksom, men in, kolla hur det såg ut. Och då, vad jag minns i alla fall, så var det extremt smetigt. Väldigt smetigt. Det var som att ungefär jag hade kommit in i en målarbok ungefär. Det var liksom inte den här strukturen som det är nu på grafiken, utan det var smetigt. Väldigt smetigt. Det är inte klart som det var nu, som det ser ut nu, utan det var jättesmetigt. Karaktären vet jag, då var det bara att man kunde komma upp i level 5. Så maxleveln på karaktären var level 5. Sen kom inte jag ihåg vad maxgränsen var på hästen. Jag tror att det kanske var 10. Sen ökar de ju mera. Nu vet inte jag vad maxgränsen är på karaktären. Jag vet att maxgränsen på hästen är ju level 15. Men karaktären minns jag faktiskt inte alls hur, liksom, hur det är nu. Liksom. Men det var liksom det. När man kom upp i level 5 liksom, så kunde man inte göra, för då fanns det inga mer uppdrag. Hade man kommit till liksom maxgränsen på karaktären, då fanns det inga mer uppdrag, utan då var man bara tvungen att levela upp sina hästar. Liksom. Och jag minns det är så otroligt väl. Alltså på den tiden, när man skulle ha sin häst ute i hagen, så var man tvungen att spendera starcoins för att kunna ha sin häst. Alltså det var liksom en liten avgift man var tvungen att betala för att kunna ha sin häst ute i betet. Så tro mig, jag hade typ inte alls många hästar. Jag hade typ min starthäst. Jag har inte haft några mer hästar på René. Jag bara, jag tänker inte spendera starcoin för att ha min häst ute i hagen. Nej. Jag tror att det var starcoin. Sen så var det Joic Chillings. Jag har väldigt svårt minne där. Eftersom att jag bara hade Thunder Beauty som min häst hette. Och var en vit jurvikiskt värmblod. Eller vad de nu heter. Så ja. Och att spela på den tiden, det var annorlunda, för att man var tvungen att dampklicka. Vad heter det, på W eller pilarna. Jag tror att det bara var W det fanns och inte pilar. Jag minns inte det. Så flubbigt där. Jag har inte alls koll liksom, just där och då om det var pilar, alltså man kunde trycka på pilarna eller om det liksom var WASD. Jag minns inte alls riktigt hur det var där. Det var liksom, slutade man liksom dampklicka. Nu kan man liksom bara trycka fram och sen springer hästen i snabb tempo. Det var inte då, utan slutade man dampklicka så saktade hästen av efter en stund. Så ja, man var tvungen att dampa loss för att det liksom skulle liksom hända någonting. Och här uppe nu är ju en ny UI liksom.
Men det såg ju annorlunda ut här uppe och även här nere. Det var liksom en liten karta här som var väldigt smetig. Alltså den här kartan var här nere. Och så är den ju klar nu. Den var jättesmetig då. Och så var det liksom olika blåa uppdrag liksom, eller blåa prickar. Nu är det ju liksom om jag går in på kartan. Och så ska jag trycka i liksom kartikoner, så vill jag trycka i dagliga uppdrag till exempel. Då blir det ett utropstecken på kartan. Då var det inte det, utan då var det blåa prickar på kartan. Och sen även här uppe, där hästen, min Twilight till exempel. Då var det liksom, det såg ut som det har gjort i flera år innan de uppdaterade det här. Då var det liksom blått där, och så var det gult. Och sen var det liksom, nu när jag tycker det här så ser jag liksom att jag har lila. Och jag har, att jag inte har liksom gjort de dagliga. Det var inte då, utan då var det liksom, då fanns de här under och så var de liksom gula. Och så var det liksom en hösäck, en hovkrats, en borste, en vattenhink liksom. Och sen var de liksom gröna när man liksom hade gjort dem. Och var det så att man inte liksom hade fixat ordning humöret. Nu kan man ju se humöret här uppe. Om man går in på C. Man kunde se här någonstans fanns det en liten glad gubbe. Alltså en liten smiley. Så var hästen jätte på dåligt humör, då var den liksom röd. Och var den liksom på typ halvhumör, då var den typ en orange gubbe tror jag. Eller om det var gul och så var det liksom ett streck. En munsträck, alltså munnen var liksom sträckad. Och var den glad var den grön och så var det liksom ett glatt humör. Det saknar jag faktiskt lite grann. Att man liksom kunde se det om liksom hästen hade ett bra humör eller om den liksom var på ett dåligt humör och sådär. Och cirkusen här, den är uppdaterad. Den var inte den här färgen utan då var den gul-orange. Alltså verkligen gul-orange. Just det, musiken var även annorlunda då. Det var mycket högre och det var mycket liksom... Alltså det var högre i ljudet. Nu kan man liksom höja och sänka. Det var, jag minns fanns det inte så otroligt mycket liksom höja och sänka volymen liksom. Och när man skulle ta ett foto till exempel så kunde man inte man kunde inte dölja andra spelare utan man var tvungen att liksom gå till ett ställe. Skulle man liksom ta ett foto så var man tvungen att gå till ett ställe för att liksom inte ha en enda karaktär i närheten liksom när väl spelet släpptes och blev liksom offentligt. Men de har uppdaterat otroligt mycket sen jag började spela. Eller sedan jag har spelat liksom i spelet så har de uppdaterat så otroligt, otroligt, otroligt mycket mer nu än vad de har gjort sen 2010 då och 2011. Så att det är väldigt mer uppdaterat nu än vad det var då. Och det jag saknar jättemycket det är just kundserven på Star Stable. Nu kan man ju skriva ett meddelande till dem eller mejla dem och man får svar efter typ 2 veckor efter liksom. Men då var det liksom man kunde både ringa till dem. De hade en telefon, de har slutat med det nu. Men de hade en telefon man kunde ringa och säga liksom, typ om man hade hamnat i ett låst område som jag typ gjorde 24/7. Jag skulle liksom bara kolla över kanten och råkade liksom landa på ett låst område och man liksom nu är det liksom hamnar man i ett låst område så blir man hemskickad. Det blev man inte. Man försökte ringa hem, det gick inte det heller. Man loggade ut och loggade in igen, man hamnade på samma ställe. Så då fick man ju ringa till dem och säga att du, jag har landat, jag skulle liksom bara kolla över kanten och jag råkade landa i ett låst område, vad ska jag göra liksom? Och de bara, ja men vilken karaktär är det och den här mejladressen så kan vi liksom logga in och flytta på det. Så att man kunde vara inloggad och så kunde man liksom se när man själv blev flyttad till liksom det område som upplåst. Jag kommer ihåg det, jag har ingen bild på det idag men jag har det i min andra... dator som jag inte har här hemma hos mig utan den är hemma hos mina föräldrar och den datorn går inte att att starta upp idag. Den är stendöd. Men där har jag en bild på när jag får hjälp när man kommer tillbaka till ett upplåst område.
Om man är så ser liksom sin karaktär kommer i en stor låda och flyttas liksom. Alltså först hade jag min karaktär så här. Sen blev det liksom som en fyrkantig låda och sen blev jag liksom flyttad liksom till det område som var upplåst. Så det var ju liksom bra. Och var det så att man hade något problem med spelet så kunde man mejla dem och man fick svar dagen efter. Så det är det jag saknar lite grann med just Star Stable, att liksom kundserven är värre nu än vad den var då. Alla områden är uppdaterade. Jag tror inte det finns något område som inte är uppdaterade. Förutom de områden som är låsta. De är ju inte uppdaterade liksom. Men Steve's här till exempel och Silverglade-byn såg inte ut så här. Utan det var annorlunda. Steve var ju grön och gul i färgen. Det är den inte nu, utan nu är den röd och vit. Och Silverglade-byn var också annorlunda. Nej, men Silverglade-byn såg inte ut så här, utan det var ju som en mur. Och så var det lite hål i muren liksom här och var. Och det såg inte ut alls så här. Klocktornet här var rött, tror jag. Vad jag minns i alla fall så var det rött. Nu är det vitt. Vitt och svart. Men det såg inte ut så här. Steve tror jag inte har uppdaterat speciellt mycket. Utan han ser likadan ut som han gör nu, tror jag. Om jag inte missminner mig helt själv. Jag ska se om jag får tag på någon bild här hur liksom alla områden såg ut innan. Och hur områden ser ut. Alltså, nu ser ni ju liksom här i videon liksom hur området ser ut här vid Steve's. Men hur det såg ut liksom innan. Steve's fanns inte när jag började spela. Det kom senare. Utan det var bara Morland som fanns under min tid. Tills jag tog en paus. Och det jag saknar jättemycket i spelet. Det är alla högtider som fanns då. Som till exempel Alla hjärtans dag finns inte kvar i spelet. Det har de tagit bort. När man var tvungen att leta efter alla hjärtan. Och ha kärleksdiskussioner och allting sånt. Det finns inte kvar. Lite utav Alla hjärtans dag kläder finns ju att köpa globala idag. Men inte alla. Till exempel när påsk var i spelet överhuvudtaget. När man var tvungen att leta efter alla ägg och kycklingar och sådär. Det har de också tagit bort. Men det är mycket sådana här evenemang som inte finns kvar i spelet idag, som de har tagit bort nu liksom. Som fanns då, när jag spelade. Och det är jättetråkigt. Jag saknade jättemycket liksom. Det var nostalgi om de typ skulle kunna komma tillbaka med det liksom. Men det tror jag inte att Star Stable kommer göra. Om jag känner dem rätt. Och när man skulle ta bussen till Jurassic City. Så fanns bara Jurassic City-gallerian och inte Jurviks, alltså Addings Plaza, de fanns inte heller. Utan skulle man typ åka buss så var man tvungen att ha med sig ett busskort. Jag kan logga in på René Mistbaker så kan ni se busskortet. Jag tror att många har kvar busskortet än idag. Jag hade ju inte Hailey då. Utan då hade jag René. Och René är bara i level 13. Eftersom att jag tog en del pauser på henne. Så är inte hon i högre level. Hade jag fortfarande hållit på med henne. Och levlat henne. Då hade hon varit en ganska hög level idag. Om inte jag hade liksom tagit massor av pauser och sådär. Då hade hon varit level 27-28 tror jag till och med att hon hade varit i. Men nej, inte idag. Om ni hör någonting i bakgrunden är det min lilla kissekatt som leker med sina leksaker. Så han har lite sin morgondamp som han brukar ha på morgonen. Han håller på med en liten boll just nu. Så att ni får ha lite tålamod till att han kommer låta i bakgrunden. Min man ligger och sover i soffan. Så att han lär vi nog inte höra så mycket. Skulle man ta bussen så var man tvungen att först vänta på bussen tills den kom. Och det som var grejen var att den stannade ju inte, utan den åkte ju liksom, den kom till oss, eller kom till liksom, skulle man åka från Fort Pinta till exempel, så var man tvungen att typ hoppa på i farten med det där busskortet. Hade man inte busskortet, då fick man inte åka med i bussen till Jurassic City. Liksom inte finns idag till exempel.
Det är mycket saker som har uppdaterats och har försvunnit från spelet. Och det är jättetråkigt. Och att spela förr, det var mycket roligare. Mycket, mycket, mycket roligare. Eftersom att det hände mycket mer i spelet. Nu, det är liksom inga huvuduppdrag. Det är inget... Men det är samma gamla visa som vanligt. Liksom. Det är nästan ingenting nytt förutom den här dressyren som är loopy-doopy eller vad den nu hette. Loopy-doopy-loppy... Det enda jag tänker på när jag hör det är whoopsie-doopsie-loppsie-loppsie som är liksom från Nalle Puh. Det är typ det enda jag typ kan komma ihåg när jag hör typ liksom loopy-doopy. Typ. Rätt roligt. Men jag saknar liksom den här... Det var liksom ingen drama i globala ens. Och det, nu kan man liksom... Nu står det ju inte, men alltså åkte man... Eller var man på ett ställe där det inte fanns globalt... Då kom det liksom upp en liten, liksom, en liten text i bilden. Liksom, att nu är du utanför globalt område. Och sen globalt område är aktiv igen. För då är du inne i ett globalt område. Där man kan skriva globala texter, alltså globala liksom. Det finns inte nu, utan måste man verkligen gå in i chatten och kolla, är jag i ett globalt område och kan skriva i globala? Då kunde man ju se lite mer liksom, och var det så att man upptäckte nya platser i spelet så kom det upp liksom här, eller där, eller här någonstans, att nu har du upptäckt den här platsen, kaching liksom. Nu gör det ju inte det, utan nu måste man verkligen gå in här och så upptäcka nya platser. Så måste man verkligen scrolla hela vägen ner för att se, har jag tagit den eller är den fortfarande grå? Då var det inte så, utan då kom det verkligen upp en text att du var liksom upp, alltså du var liksom låst upp det här lilla, du har liksom upptäckt den här platsen. Det var mycket sånt också som jag saknar. Ljudet när man går upp i level är annorlunda nu än vad det var innan. Nu är det helt annorlunda. Saknar den gamla liksom när man går upp i level. Den är väldigt nostalgi. Typ till exempel här kanintävlingen. Jag behöver inte trycka på kaninerna nu när jag ska fånga dem. Utan nu kan jag bara springa rakt igenom dem och jag får dem direkt. Då var man tvungen att klicka på dem för att kunna få dem. Det är ju lite sådär. Man bara, okej. Okay. Ska det här bli läskigt väldigt uppdaterat eller vadå? Och sen är det... ljudet när man fångar stjärnor till exempel. De är typ det ljudet är borta nu. Det var det inte då. Men hallå, kanin. Hallå, kaninen. Nej, men när man fångade liksom stjärnor, när man skulle leta efter en stjärna och hade fångat en stjärna så var det speciellt ljud. Det ljudet är borta. Det finns inte längre. Det är liksom det är massor med sådana här nostalgiljud som de har tagit bort. Och det är ju jättetråkigt det. Men det är ju liksom så. Spelet måste utveckla. Och vissa spelare tycker att det är jättetråkigt att spelet har uppdaterats så otroligt mycket som det har gjort. Men jag förstår att Star Stable måste uppdatera spelet eftersom att kunna komma vidare i sin utveckling helt enkelt. Och börjar nästan inte ut så här. Verkligen inte. Det här är ju verkligen ett plus på uppdatering. Men när jag spelade Star Stable så var det inte så här. Utan då var det liksom en rund liten ovalbana, väldigt liten. Och så var det bröte under hela. Och var, alltså, det såg inte ut så här utan det var liksom väldigt gammalt. Och så var det liksom en liten boom där man skulle... Om man ställa sig för att kunna starta sitt varv. Och så var det liksom en tävling. Nu är det tre tävlingar. Men en tävling. Och så var det den här 250 XP-tävlingen. Och så nu är det två varv. Då var det bara ett varv. Och sen var man tvungen att springa upp till baronessen som står uppe vid godset Silverglade. För att kunna få sin XP. Så hon stod liksom inte här nere och liksom... Ja, men du kan trycka på henne. Man var tvungen att springa. För att kunna få, ja men alltså för att kunna få sin XP. Och här var det inte heller uppdaterat. Man hade en gul liten traktor här. En sån där stod där och puttrade dygnet runt. Väldigt miljöovänligt liksom.
Och då stod den, jag missminner det fel, så stod den väl typ här någonstans, eller den stod här och liksom bara stod. Så det är väldigt liksom mycket som är jätteuppdaterat liksom, och vissa saker fanns inte, utan jag kunde komma helt plötsligt fram till, alltså logga in på René och helt plötsligt så bara, men gud, de har uppdaterat det här, de har uppdaterat så att det finns ett till område. Alltså det är mycket som jag liksom bara, snälla, kan de få tillbaka det här? Jag hade jättegärna vilja ha haft typ gamla Morland, för jag saknar faktiskt gamla Morland lite väl mycket, eftersom att det kändes liksom mer hemtrevligt när Morland var så smetigt som det är. Alltså jag tycker fortfarande att Morland är väldigt trevligt och fint nu, men det känns inte riktigt som ett hemstall, eftersom att det var liksom inhägnat, det var stängt överallt. Man var tvungen att göra alla uppdragen i Målan. Nu kan man liksom göra typ 2-3 uppdrag, sen har man liksom uppdrag över typ hela Jorvik. Men då var man tvungen att göra uppdragen i Målan för att grindarna skulle öppnas. Nu kommer vi tillbaka till när jag spelade 2010. Då fanns inte lifetime, alltså engångsbetalning, utan då fanns det X-Star Rider hette det. Det var som typ lifetime. Jag tror att det heter X-Star Rider nu, och det är liksom fram till du level, alltså när du gör en ny karaktär idag så får du liksom det här att du kan få, ja, men 3 dagar Star Rider, och sen blir du så här X-Star Rider när du inte liksom har köpt det här lifetime, alltså att du är Star Rider och kan komma åt alla områden i hela spelet. Du som inte är Star Rider idag kommer bara kunna komma till målen och få pinta. Du kommer inte kunna komma längre. Så du kommer inte ens kunna komma till Steve's, utan du måste verkligen ha den här lifetime engångsbetalningen för att kunna komma vidare i Jorvik liksom. Men då var det ju liksom bara, det fanns inte en Star Rider, utan det var den här X-Star Rider, och det var liksom som en lifetime som det är idag liksom, fast det hette just då inte lifetime, utan det hette liksom X-Star Rider. Och jag fick ju se det där på mitt René-konto. Nu är ju hon lifetime, alltså hon är Star Rider med ingångsbetalningen. Men innan jag skaffade det så var hon just X-Star Rider, så jag fick ju liksom se det med egna ögon. Så jag bara, oh, jag har det gamla liksom lifetime, oh, nostalgi liksom. Så det var jätteroligt att kunna se liksom det. Och jag trodde ju att jag hade blivit av med min René Mistbreakers, för att jag kom inte ihåg lösenordet och mejladressen. Alltså det var jätteroligt att liksom kunna komma in på det kontot igen. Och den här lilla bilden som ni ser här, när man kommer upp till Mario, den bilden fanns väldigt mycket när man köpte hästar i spelet. Jag kommer inte ens ihåg vilken häst som kom in i spelet först, förutom starthästen då. Jag kan se om jag kan komma, alltså kolla upp det, vilka hästraser som kom in i spelet först, för det har jag ett väldigt svagt minne på vilka hästraser det var, så jag kan kolla upp det. Och jag vet att den här kringelresande basören var väldigt mycket förr i spelet, och flyttade runt överallt och sådär. Den finns inte kvar idag liksom, och det är lite tråkigt det liksom. Men då var det ju också liksom, när du köpte hästen så står det inte som du gör nu liksom, att du kommer till en liten hage och så ser du liksom din häst, utan då var det liksom den bilden, och så stod det liksom grattis, din nya häst kommer hem till ditt hemstall, eller vad det nu står. Det är ju lite så här nostalgi liksom, så första gången när man såg det där så bara, men hallå, jag vill ha tillbaka det gamla. Alltså jag saknar väldigt mycket det gamla, men jag förstår även Star Stable att de måste uppdateras för att kunna komma vidare i sin utveckling i spelet. För är det så att de inte uppdaterar så kommer de inte få nya kunder att vilja, alltså vi som spelar Star Stable är ju Star Stables kunder. Så att vi gör ju dem möjliga, skulle det vara så att vi inte liksom
ja, men spelar det här så hade de inte kommit någonstans och så hade de behövt lägga ner spelet liksom. Så de måste tyvärr uppdatera spelet gång på gång på gång för att kunna komma vidare i utvecklingen, för att kunna komma närmare till mer, alltså kunder, mer spelare helt enkelt. Känns konstigt att säga kunder. Vi är spelare, men jag har sagt samma. Ni förstår vad jag menar. Så ja, det är väldigt liksom just det där liksom, men det, alltså det finns så mycket att prata om, det finns så mycket mer man liksom kan liksom prata om så där. Men med mina åsikter så trivs jag både med det nya och jag saknar väldigt mycket det gamla. Och det är väldigt liksom så här, vissa saknar det gamla, vissa saknar det nya liksom och sådär. Men som sagt, den här bilden, det var liksom en hästtransport, en gammal hästtransport med en häst liksom på. Och så stod det väl typ, grattis, din nya häst är på väg hem till ditt hemstall eller vad det är, finns i ditt hemstall. Det var någonting sånt i alla fall. Och ridhuset till exempel som jag ska till nu, den här var inte så här stor utan det var en liten ruta. Och som sagt, förr så spelade man på deras hemsida. Nu har man den här lilla appen. Den fanns inte då. Utan ridhuset här såg inte ut så här. Det är uppdaterat, ridhuset. Utan det var liksom, nu ser det väldigt mycket, alltså det ser snyggare ut. Det andra såg ju mer ut som typ det som finns i de här Starshine Legacy-spelen liksom. Men då var det liksom stora rutor, alltså stora glasrutor. Och så var det lite trängre här och så skulle man in där och så skulle man prata med någon tjej, jag kommer inte ihåg vilken det var. Och så fick man en röd kavaj. Jag har det på René. Så tänker du mig att gård vet jag ju att man kommer in väldigt tidigt nu i spelet. Förr så var man tvungen att komma i level, jag tror det var 14-15 eller om det var 16-17 innan man kunde komma in i gård. Och gård var väldigt mycket mera, nu är det väldigt mera röd, orange, gult och mera klart. Gård då, jag vet inte vilket år, om det var 2013, 14, 15. Men gård var ju i alla fall alltså Gyllenåsernas dal. Förr var det väldigt mera höstlikt. Det var mer gult, dassigt. Det var liksom mera höstaktigt. Som det nästan är där borta där hon med rävungar. De tävlingarna. Där är det väldigt dimmigt och väldigt höstaktigt. Men nu är det ju inte lika mer, alltså nu är det ju inte så mycket höstaktigt i spelet i gård, utan då var det väldigt liksom väldigt smetigt, väldigt höstaktigt, väldigt mysigt. Man hade liksom sitt hemstall där under höstterminen i skolan till exempel, eller när det var höst i IRL, alltså ute i naturen i IRL. Då bodde man i gård. Nu gör man ju knappt det eftersom att det är inte lika höstigt där då. Och nu står den liksom på ett helt annorlunda ställe. Men förr så stod ju transporten bakom gårdstallet. Lite roligt och lite skumt. Men ja, den stod där. Den stod liksom inte där den står idag, utan den stod verkligen på ett annorlunda ställe. Vad jag kommer ihåg så fanns inte ens transporten till ridhuset, utan den kom lite senare. Som sagt, gård ser ut så här idag, men då såg gård lite annorlunda ut. Så jag kan se om jag kan lägga in en liten bild här på hur gård såg ut innan och den ser ut så här idag liksom. Är ni nya på kanalen, välkommen till familjen. Jag hoppas att du ska trivas här och jättetacksam att just du ville prenumerera på kanalen. Det betyder väldigt mycket för mig och det hjälper kanalen att växa och bli större och få den här goa, mysiga gemenskapen som man saknar lite där ute. Så vill du liksom hamna i en familj som tycker väldigt mycket om dig och sådär, så är du välkommen till min familj. För vi är familjen Fjärilar. Det kommer komma mer när vi väl når 500 prenumeranter, men jag tänker att jag säger det nu så att ni vet om det. Fort Pinta såg inte ut så här. Det var mycket mer smetigt. Jag tror att den har haft samma färg på stallet, alltså hemstallet, men det var smetigare förr. Väldigt mycket smetigare. Sen nu för tiden så
när man ska köra en tävling, alltså 250 tävlingen, så ska man ju prata med Sindra här. Då fick man prata med James, för då hade han den tävlingen. Och han är ju uppdaterad. Han var en liten pluttis. Alltså han var verkligen ett barn. Så att James är ju uppdaterad. Och även Linda och alla ödesryttare är ju uppdaterade. De var ju barn då. Eftersom att vi var pyttesmå och hade giraffhals. Alltså jag minns det som ungefär att det var igår. Man loggade in på sitt konto bara, varför har jag en giraffhals? Och varför är hästen en fyrkantig låda på taxben? Ni kommer garva när ni får höra när jag pratar om det, så seriöst. Så det är som ungefär att det var igår jag spelade, 2010 liksom. En del kommer ju tro liksom att jag ljuger om 2010, men det gör jag inte, utan jag har spelat sen... Jag tror att det var i slutet på 2010 till 2011. Så det är mellan 2010 och 2011 jag började spela. Men som sagt, då var de ju liksom inte online med att skicka ut spelet. Och bli liksom en online-spel så att spelet kunde börja spela. Men som sagt, när jag började spela så såg det väldigt mycket, mycket mer annorlunda ut. Det var mycket harmoniskt i spelet. Det var mycket trevligare i spelet. Det var roligt att spela. Nu är det liksom typ tråkigt för att det är, liksom det är kaos i globala 24/7. Så fort man öppnar globala chatten så är det allting någon drama, eller så är det hata varandra eller mobba varandra. Då när jag spelade var det liksom inte mobbning som var grejen, utan det var liksom spelare som liksom, de var trevliga, så man kunde ha en trevlig upplevelse liksom i spelet. På ett helt annorlunda sätt än vad man har idag. Nu för tiden så är det liksom så här. Jag vill inte ens gå in i chatten för att det liksom är kaos varenda gång. Jag förstår inte hur folk kan vara så idiotiska. Förlåt om du tittar på den här och får liksom en kniv i hjärtat. Jag menar inte att hacka på någon. Utan det här är liksom det jag känner överlag liksom. Men det är liksom, jag förstår inte hur folk kan vara så dumma i huvudet att liksom sitta bakom en skärm och liksom klanka ner på en annan spelare. Och liksom säga, ja men du är dum i huvudet, varför klär du dig så här? Du ska klä dig så här liksom. Jag förstår liksom inte hur det funkar i deras hjärnor. För så var det inte när jag började spela Star Stable. Utan då var det liksom, vilken fina outfit du har. Och vilken gullig häst du har och så vidare. Så det var väldigt mycket mer trevligare stämning helt enkelt. Och nu är det liksom kaos i... Vad är det här? Det är krabbor här! Va? Vänta, det där är ju den krabban som jag vill ha. Hallå? Hej krabbisar! Vilken söt krabba! Om du vill huka dig så trycker du på kontroll med en liten pil upp. Nej men alltså... Söt nöt! Gud, undrar om vi kommer få tag på de här när vi kanske får regnbågsfestivalen i år. Gulligt, man kan inte riktigt trycka på dem, men det var jättegulligt i alla fall. Men som sagt, det var jättemycket trevligare att spela på den tiden jämfört med vad det är att spela idag. Jag började ju spela 2010, typ slutet på 2010, början på 2011 typ. Alltså, det som grejen är att Star Stable släpptes i slutet av 2011. Så de hade ju hela 2011 att bygga upp spelet så att allting som kom in och allting... funkade som det skulle och sådär. Vad var bättre förr? Ja, det var att spelare var mycket trevligare helt enkelt. Och att spelet såg lite mer ut som ett, liksom ett barnspel. Nu idag är det mobbning överallt och det ska klanka ner på folk. Och folk får inte se ut som de ska och så vidare. Förr var det väldigt mer smetigare. Det var inte klarare, utan det var som att man var i en målarbok, helt enkelt. Det saknar man ju lite, de färgerna saknar man ju. Och så vidare. Det var liksom, Star Stable var lite mer som ett mer barnspel. Alltså, Star Stable idag är ju för 13-åringar.
Så att man måste ju verkligen ha en målsman om det är så, eller en förälder om du är yngre än, alltså, än 13 år. Så är du 12 så måste du liksom ha en förälder som godkänner liksom. Det var mysigare helt enkelt. Det var liksom mer ett barnspel under det. Men som sagt, Star Stable har ju utvecklats otroligt mycket. Idag går det inte ens att spela på deras hemsida. Utan nu spelar man in på en app. Helt enkelt. Som de uppdaterar dagligen. Säkerligen gång på gång på gång liksom. Och förr, som sagt, Star Stable har ju kommit med de här buggarna. Alltså olika buggar som kom in i spelet. Det fanns inte när jag började spela. För då var det inte så många spelare som kunde liksom bugga spelet och så vidare. Så då fanns det inget fusk och det fanns inget liksom speedbuggare och sådär. Utan det var liksom, det var inga buggar, det var inga speedbuggar, det var liksom inget fusk, inget liksom, inga hacker eller folk som hackar spelet fanns inte då heller. De kom senare när spelet väl blev online och man kunde spela spelet på riktigt liksom. Ja. Är det jag typ saknar rätt så otroligt mycket, att det var så otroligt lugnt och skönt. Det var liksom inga mobbare, det var inga spelare som liksom kunde hacka spelet. Det var väldigt nytt och sådär då, och det var inga som kunde fuska, det var inga som kunde göra en sån här dansbuggen som jag tycker inte ens ska finnas i spelet överlag idag, tycker jag faktiskt. Jag tycker de borde ta bort den överlag, för jag tycker inte att det ser så trevligt ut, helt enkelt. Det är att man liksom hackar spelet lite grann när man gör den dansbuggen, tycker jag faktiskt. Jag tycker faktiskt, alltså, det som är grejen är att jag är så otroligt jäkla skadad. Jag är ju liksom ett med Star Stable, så när Star Stable får kritik, det är som ungefär jag får kritik. Alltså det är som ungefär någon hugger mig i hjärtat när jag hör att Star Stable får så mycket kritik och liksom får ganska mycket hatkommentarer på sina grejer. Jag förstår att folk är liksom, varför kan du inte ta in det här och varför kan du inte ta in det här? Nej, för att de vill uppdatera en viss annan grej. Och det är liksom, men varför vill de inte ta in några nya grejer eller ta in det här? Alltså, jag förstår inte hur folk kan inte, alltså, kan inte folk bara vara nöjda med saken du får? Istället för att du ska vara ej, alltså liksom vara onöjd och bara, men varför får inte vi in det här? Och, alltså, folk idag är liksom inte ens tacksamma. Alltså, min tid, man fick inte ens veckopeng. Alltså, man fick inte ens 100 starcoins. För det fanns inte då. Så ni ska liksom vara nöjda med att ni får 100 starcoins veckan, alltså du får en veckopeng. Det fick man inte förr. Man fick ingen liksom veckopengar överhuvudtaget, för det fanns inte lifetime. När jag ser att de får kritik, alltså jag blir så otroligt ledsen att folk inte kan vara nöjda med det de får i spelet. Jag förstår liksom inte. Jag blir verkligen ledsen i hela själen av att folk kan vara så elaka och liksom bara, varför kan ni inte göra något bättre av det här området? Varför kan ni inte uppdatera det här området så vi kan liksom få någonting att utveckla och liksom titta igenom? Ja, men alltså, till exempel när de gör en viss grej, liksom, typ, om det kommit in en bugg till exempel och de inte kan fixa den buggen, så blir folk irriterade på det. Och man bara, det är så otroligt mycket jobb de gör bakom kulisserna som inte vi spelare ser. Mycket av det vi inte ser, det gör de liksom för oss. De kan sitta nu. Så cred till er, Star Stable. Ni gör ett fantastiskt, otroligt fantastiskt jobb. Ni är underbara, ni som jobbar inom Star Stable. Det är så mycket jobb att till exempel fixa en koordinater till en viss häst. För att en häst kanske, alltså till exempel den här frisrästen, den är otroligt trasig efter anpassningen på utrustningen. Och jag vet ju inte riktigt när de kommer att fixa den hästen. Det kan ta flera veckor, det kan ta flera månader innan de fixar den. För att det är så otroligt mycket jobb. För oss kanske det är liksom så här, varför kan du inte fixa det på en gång? För jag tycker om den här hästen, varför kan du inte fixa den? Jo, de kan inte fixa den på grund av att det är... Nu ska vi se om det är en... där hade vi väggen, ja. Alltså det är så mycket koordinater som ska in, det är så mycket pixligt och så pixel.
som ska in och fixa. Så det är liksom inte liksom öppna datorn eller öppna liksom kontoret och liksom bara, ah, men nu ska vi fixa det här. Det kan ta flera månader innan de ens har fixat liksom en liten pyttegrej som vi tycker är liksom, ja, men varför kan ni inte fixa det här på en gång? Ni är ju jättelata och sådär. Nej, de prioriterar allt annat just nu som måste fixas och göras liksom. Det är samma sak med det här till exempel. Det var ju en bugg att de hade sadlar på Welshponnyerna i generation 2. Den är borta nu. Det tog flera månader innan de kunde fixa dem till exempel. För det var en pixelgrej som de inte kunde fixa i första hand. De var tvungna att lägga ner tid på det. Alltså jag blir arg på riktigt att folk inte kan vara nöjda. Det är samma sak när en ny häst kommer in i spelet. Folk är inte nöjda. Var nöjd med det ni har, för att det var inte så förr. Förr var det så otroligt, otroligt annorlunda. Så, då är vi tillbaka på René. Då ska vi in i Renés hemstall. Hon är ju level 13. Här, vi har Ding Dong, Raptor, till alla fans som kom till gallerians öppning. Så när gallerian öppnades så fick man den här tröjan. Den ser ut så här. Så ser den ut och så står det Joe där bak. Så ser den ut. Jag vet inte riktigt vad jag har fått tag på den här, men det står bangana. Jag vet inte riktigt vart jag har fått den ifrån. Ingen aning. Här har vi påskskjortan. En påskskjorta. Det här fick man liksom under påsken. Här är den jag pratar om. Red Kaisers jacka. En jacka från Red Kaiser. Den ser ut så här, och den här fick man ju under när man gjorde ett uppdrag i ridhuset för många år sedan. När ridhuset kom, tror jag. Då fick man den här jackan. Så den här är väldigt nostalgi helt enkelt. Tobbes proffsjacka. Detta är en äkta kopia av Tobbes läckra proffsjacka. Köper brev för din häst. Den får man ju automatiskt. Sen har jag en autograf till mitt största fan, Raptor. Glöm inte att köpa skivan. Den fick man när man pratade med Raptor när han kom till när Yorick City öppnades. Här har vi då busskortet. Busskortet tillåter innehavaren att resa med Jorvikis länstrafiks bussar. Smink, eller här i håret. Det här var mitt första hår. Andra hår. Och så tredje. Och så då det fjärde som jag har på mig nu. Så det här var alltså mitt första hår jag hade på René. Och sen sminket. Då har vi det här. För det hade jag. Och så hade jag det. Och så har jag det. Och så har jag det som jag har på mig nu. Och här har vi då min första, allra, allra första starthäst. Thunder Beauty. Därav att min häst på Hailey fick heta Thunder Beauty. Glöm inte heller att gilla, kommentera och prenumerera på kanalen, så blir jag jätteglad. Så hoppas på att du mår jättebra idag och har haft en fantastisk söndag. Så hörs vi igen på onsdag när en ny uppdatering på gång. Ha det så bra så länge. Hejdå!